Hej och välkommen till en helt ny video på min kanal. Jajamän, ni har sett titeln. Vi ska faktiskt göra en mukbang slash storytime. Jajamän. Vad ska vi prata om? Jo. Lite svårt. Jag bara fixa någonting. Bugga mig som in i helvete. Ta ner lite till. Ursäkta mig igen. Får ni säga fula ansikten. Och det där kommer att vara med. Ja, vi ska prata om när jag åkte dit på olovlig körning. En hel historia. Helt sjukt. Säger jag bara. Ja, var ska vi börja? Ja, jag börjar med att säga. Det hände den 27 september 2019. Det var på en kväll runt 7 någonstans. Och ja. På tanken på. Alltså jag var där på platsen runt 7 så att någonstans 20 i 7 tror jag. Jag snackade med ett par polare. Vänner. Som är inte mina vänner längre, men det är en annan sak. Men pratade med dem, vi skulle mötas, bla bla bla. Hyfs, bla. Skitsamma. Personen sa, det är inga poliser ute. Det är lugnt, jag kollar. Så jag gjorde världens dummaste grej. Och det är ju tungt. Jag vill vara med personer på min kanal faktiskt. Den heter Joakims värld för en anledning. Och jag liksom satte mig i bilen. Startade bilen. Tänkte inte efter. Jag var då 28 år. Över 20 år gammal. Skulle ha fan tänkt vuxet. Nej, jag skulle fan inte ha gjort det. Men som sagt. Så satte jag mig i bilen, startade den, backade den. Körde ut från parkeringen. Hade sätbälte på mig, blinkade. Allting sånt. Och sen så körde jag till den platsen. Personen sa att jag skulle möta dem. Jag var där, satt. Måste ha varit mellan kvart och 20 minuter. Rökte. Väntade. Sen runt 7 någonstans knackade på fönstret och det var Mr. Polisen och jag vill egentligen inte ens berätta det här, men kanske lite för personligt, men jag åkte dit för olovlig körning. Jag var inte full. Jag var helt full medveten om dumma valet. Jag erkände på en gång direkt. Det var ingen snack om saken. Jag tänkte, fuck it. I efterhand så kunde jag faktiskt ha tänkt mig.
Föraren sprang någonstans i skogen. Jag tänkte fuck it. Det är ingen idé att ljuga om. Jag satt i förarsätet. Så att jag erkände på en gång. På vägen tillbaka till där jag bor så hade de förhör. Jag fick böter. Jag fick en varning. Och nu när ni ser den här videon, eller jo faktiskt, jag kommer släppa den här videon idag. Så för runt en vecka sedan så fick jag beskedet att mitt körkortstillstånd har blivit uppskjutet. Att jag har nu fått ett halvår på mig innan jag kan börja köra igen och övningsköra. Men som sagt så har jag inget körkort. Jag håller på att övningsköra. Och sen dess har jag faktiskt inte övningskört. Så sedan september har jag inte övningskört någonting. Jag blev deprimerad, jag blev arg på mig själv, jag blev ledsen, jag blev allt möjligt. Att jag skulle aldrig ha gjort den grejen. Jag skulle aldrig ha ens tänkt och bara hoppa in i bilen och bara köra därifrån. Och sen är det att de åkte förbi, de personerna. De åkte förbi 2-3 gånger. Och efterhand så sa de: ja, jag visste inte att det var polisen. Bullshit säger jag, men skitsamma. Vi är inte vänner nu idag, men en annan sak. När jag åkte i fordon och körning. Och jag är inte stolt. Jag sitter nu här idag. Den 28 februari. Är det väl? Jag dubbelkollar. Ja. 28 februari. Och jag kommer inte sluta och övningsköra och försöka få mitt körkort. Jag kommer inte sluta. Det här kommer bara göra mig starkare och tänka positivt och tänka på ett annat sätt, att jag kommer aldrig mer göra om det här misstaget. Det här är ett misstag. Jag hade bara tur att jag inte körde på någon. Och sen är det att när jag körde så var det en bil framför mig. Den blinkade höger och det var ingen höger sväng eller någonting. Den ville bevisa på att jag vinglade. Och faktiskt jag är tacksam för den personen, för att jag tänkte absolut inte ett jävla skit rent ut sagt på att jag faktiskt kunde utföra det. Jag kunde ha krockat bilen, jag kunde ha krockat in någon, jag kunde ha kört på någon, jag kunde ha gjort allt fucking möjligt. Jag kunde ha dödat någon, jag kunde ha dödat mig själv. Jag hade släpbälte på mig, men ändå att jag skulle ha haft det på mitt jävla samvete, att jag kunde ha suttit i fängelse nu. Så jag är fan tacksam att jag stannade vid den platsen och bara satt där. Jag är så jävla besviken på mig själv att jag kommer aldrig mer någonsin göra ett sånt jävla misstag och köra bil utan fucking körkort. Varför jag gjorde ens det? Jag vet inte. Och sen är jag med på hur det är mina 3 bilar jag har haft. Den har inte kommit ut än. Den kommer ut efter den här videon. Så min tredje bil var en Ford Mondeo ST220 med över 220 hästar, en 3 liters V6. Om jag inte hade kört
hastigheten. Om jag hade bara gasat på som in i helvete så hade jag faktiskt inte suttit här idag. Jag körde hastigheten, jag körde 50-60 km i timmen. Så jag körde inte så fort, men för en oerfarenhet förare så är det ganska fort. Så att jag må vara idiotisk, men jag känner att jag vill vara sincere och faktiskt säga det här på mitt hjärta. Jag har tänkt att göra den här videon länge. Jag ska också ringa min trafikskola så de vet hur läget ser till nu. För de vet om det. Jag är fortfarande inskriven. Och nu så kommer jag ringa dem och säga att ja, jag får vänta ett halvår. Så jag får börja övningsköra igen i augusti eller september. Så varsågod, välkommen till mitt liv. Jag är en idiotisk man som gör misstag. Men det misstaget, det kunde ha kostat mitt liv. Inte bara mitt, andras liv. Jag tänkte mig inte för. Seriöst. Med tanke på det jag sa att om jag inte hade kört hastigheten så hade jag inte varit här. Jag hade varit död. Jag hade pushat den här bilen. Jag hade inte sett vägen, skogen, huvudtaget. Jag hade bara, hej då Joakim. Då tänkte jag inte. Men efteråt så tänkte jag, fuck. Jag kunde ha fan ha dött. Men nu sitter jag här idag. Jag är inte stolt över det misstaget. Det var ett idiotiskt val. Men nu sitter jag här och jag ska göra min tid. Jag ska vänta ett halvår och börja på nytt. Och få mitt körkort och köra lagligt, inte olagligt. Och nu kommer jag till er som faktiskt kollar. Gör fan inte mitt misstag. Kör inte bil utan körkort. Om ni inte övningskör med en person som har tillstånd. Gör inte det. Kör inte om ni inte har körkortstillstånd. Och får faktiskt köra. Gör det. Men inte om ni inte har. Lyssna på mig. Jag är 29 år gammal. Jag var 28 då. Och nu är det dags. Jag har nu pratat lite över 13 minuter, nästan 14. Så att en liten mukbang / storytime. Jag har faktiskt absolut ingenting mer att säga. Så att så prenumerera, tryck på klockan, tumme upp, tumme ner, kommentera om ni har åkt dit för olovlig körning och hur länge ni har väntat på att faktiskt börja köra igen. Eller om ni har haft ert körkort indraget och fått göra om allting igen. Ja, det var dagens video. Så ni får en trevlig kväll. Så ses vi i nästa video. Peace. Jag ska bara säga lite snabbt. Videon som jag sa att skulle komma upp idag. Eller igår. Fick tyvärr ladda min kamerabatteri för att överföra filen från min kamera till min mobil. Så att den kommer senare idag. Nu är klockan över
12. Så att, jajamän, så att den kommer i dag. Sen vi ses.